ሻሎም ቤተሰብ እግዚአብሔር አምላክ ከመይ ጸኒሕኩም ሻሎም ግዝፈ ሻምሊ ህዋን ያፍተያ ሎም ድማህም ትኩል ጊዜ ንጎንጎን መጸኩም ምስ አገልጋላ ሐውና ሲም ዝበለጸ ቃል ንዝበለጸ መዓልት ድብል ፕሮግራም ሄድና መጺና ኣለና ወይዳዊ ኮሚትመንት ዳብሊጋ ኡደት በስተ ኡደት ፈነን በስተ ዳገመ የፕሮቴስ አላዲኖ የፕሮቴሰን ሎም ንካፈለ ቃል ናብ ቅድሚ ጥራይ ምጥማት ስብል och dagens ord det är blicka endast framåt. ናብ ቅድሚ ጥራይ ምጥማት Blicka endast framåt. ኣብ ህይወት አካይድ ኣሎ I livet så finns det olika sätt att vandra. ኣብ ህይወት ሕግ ኣሎ I livet så finns det regler. ፕሪንሲፕል ኣሎ Det finns ordning. ስርዓት ኣሎ Det finns lagar. ግን እንተ ደአነት ስርዓት በትክክል ለይትኽተሎ ቆንካ ኣብ ብዙሕ ነገር ፌል ክትገብር ትኽእል ኢኻ Men om man inte följer till lagar på rätt sätt så kan man skadas på olika sätt. ኣብ ህይወት ካፍቲ ቀዳማይ ክንክተሎ ዘለና ስርዓት I livet en av de viktigaste regler som vi behöver följa. ንቅድሚ ጥራይ ምጥማት ድብል እዩ Det är att endast blicka framåt. ብዙሓት ሰባት ኣብ ህይወት ምስ ብዙሕ ነገር እንታይ ኮይኖም ይጋጭው ኣለዉ Varför är det många som kraschas i livet när de går igenom saker? ኣጠማምታ ስለዝተጋገየ እዩ Och det är för att de har tappat fokuset. ንጎኒ እንዳጠመት ካብ ህይወት ኣይከየድን እዩ Man kan inte leva livet när man vrider sitt huvud och kollar till höger. ሪኹም ጴጥሮስ ኣብ ልዕሊ ማይ ጽቡቕ ይኸይድ ነይሩ ንጎኒ ምስ ጠመተ ግን ክትሕል ጀሚሩ Det är samma sak som när Petrus gick på vattnet väldigt bra i början, men så fort han kollade till höger, han höll på att drunkna. ንድሕሪት እንዳጠመት ካብ ህይወት ኣይከየድን እዩ Man kan inte gå framåt i livet samtidigt som man kollar bakåt. ኣብ ድሕሪት ብዙሕ ዝተጋገኻይ ጌጋታት ክህሉ ይኽእል እዩ Det kan finnas många misstag du kan ha gjort i din bak. ስለዚ ኣብ ናይ ትማሊ ማእሰርቲ መታን ከይተኣቱ ንድሕሪት ኣይጥመትን እዩ ህይወት Så för att inte vara fången i gårdagens fängelse, kolla inte bakåt. ኣብ ህይወት ንቅድሚት ጥራይ ድጥመት I livet man kollar bara framåt. ኣብ ቅድሚት ግን ብዙሕ ሰናይ ነገር ኣሎ I framåt så finns så många bra saker. ኣብ ቅድሚት ተስፋኹም ኣሎ Framåt finns det hoppet. ኣብ ቅድሚት ሕልምኹም ራእይኹም ኣሎ Där framme finns det er vision och er dröm. ከይቋረፅኩም ናብኡ ምጥማት ክትለወጡ ኣለኹ Så utan att tröttna, ni behöver ha fokuset där. ስለዚ መጽሓፍ ቅዱስ ምሳሌ ምዕራፍ 4 Därför i Ordspråksboken kapitel 4, ጥቕሲ 25 vers 25. ዓይንትኻ ቀኒዐን ይርአያ ቆላሕትኻ እውን ንቕድሚት ይጠምታ Det står: Låt dina ögon se rakt fram, rikta din blick rakt framför dig. ይሲ ዓይንትኻስ ኩሉ ጊዜ ቀኒዐን ይርአያ Så låt dina ögon se rakt fram. ዓይነይ ዓይንኻ Vilka ögon? እዚ Det här fysiska? ኖኖኖ Nej. እቲ ናይ ነፍሲ ዓይንትኻ Nej, inte det fysiska. Er inre ögon. Det Isi. är andra. እቲ ናይ እምሮ ዓይንትኻ Er sinnes ögon. እቲ ኣብ እምሮኻ ኢማጂኔሽን ትገብረሉ ዓይንቲ Där du fantiserar i dina tankebyggnader, det ögon. እሱስ ንቅድሚት ጥራሕ ይጠምት Låt det endast kolla framåt. ኣብ ውሽጥኻስ ኣብ ቅድሚት ዘለዋ መዓልታት ሰኣልን ረኣይን ኢማጂኔሽን ግበር Så i ditt sinne fantisera de dagarna som är framför dig. Se dem hur du vill ha dem. ንዘሎ ኩነታት ካብ ኣይትርአዮ Kolla inte på det som finns runt omkring dig. ብየማንካ ብፀጋምካ ደጋጥመካ ኣይትርአዮ ግደፍ Ha inte fokus på det som händer till dig i vänster eller höger. እሱ ጊዜያዊ ኩነታት እዩ Det är tillfällig stund händer. ሐዋርያ ጳውሎስ ሸዓ ዝሓልፍ ቀሊል ፀበባና ኢልዎ እዩ Aposteln Paulus sa, det vi går igenom för det stunden bara. ንምንታይ እዩ ንኣሽቱ ነገራት ኣብ ህይወትና ዘጋጥመና ከም ዓብ ጎቦ ኮይኑ ምሕላፍ ንኽእለና ዘሎ Varför är det små saker gör så att de blir som en stor berg i våra liv och det gör svårt att vi ska gå vidare? ምኽንያቱ ውሽጥና ንቕድሚት ኣይረአን ዘሎ Det är för att vår inre kollar inte framåt. ኣብ ህልው ኩነታት ደው ኢሉ ኣሎ Vårt inre har fastnat i det nuvarande. ኖኖ ኣዒንትኹም ንቅድሚት ናፍቲ ራእይኹም ቀኒዐን ይርአያ Låt er inre ögon se bara endast framåt, det som finns framför. ንቅድሚት ይጠምታ Låt dem kolla framåt. ኣምላኽ ዝበለኩም ኣሎ ምሽ Finns det Gud har sagt till er? ንዑ ረኣይዎ Börja kolla på det. ረኣይዎ Kolla på det. ንዘሎ ኩነታት ግን Det som finns runt omkring er. ከይትርእይዎ Kolla inte på det. ሃሌሉያ ቀፂሉ ከምዚ ኢሉ መጽሓፍ ቅዱስ Och det fortsätter så här. ንመገዲ እግርኻ ኣቕናዓያ ኩሉ ጎደናኻ ድማ ምዱብ ይኹን ንየማን ወይስ ንጸጋም ኣይተልግስ እግርኻ ካብ እከይ ርሕቆ Så från vers 26 till 27 står det: Tänk på det stigen där din fot går fram. Låt alla dina vägar vara rätta. Vik inte av åt höger eller vänster. Håll din fot borta från det onda. ዋው ሪኹም ኣሕዋት ንመንገዲ እግርኻ ሲ ኣቕናዓዮ
Tänk på den stigen där din fot ska gå fram. ማለት ንናይ ህይወትካ ጉዕዞስ ኣቕናዓዮ ናብ ቅድሚት ከም ትርኢ እሞ መጀመርታ ግበር ሽዑ ጎደናኻ ኣካይዳኻ ድማ ናፍቲ ትሪኦ ዘለኻ ከም ዝጥምት ግበሮ Så det menar är, ha fokus i ditt inre vart du vill gå. Och sen automatiskt när du har gjort det, du kommer kunna styra dig till att gå den rätta stigen. እዚ ነገር እዚ ኣብ ህይወት ብጣዕሚ ኢምፖርታንት እዩ Det här är jätteviktigt i en människas liv. እንታይ ኢኹም ትርኢ ዘለኹም Vad är det ni har blicken på? ናበይ ኢኹም ትርኢ ዘለኹም Vart är det ni blickar åt? እቲ ኣምላኽ ዝበለኩም ናበይ ትድርብዮ ኣለኹም Vart kastar ni det Gud har sagt till er? ኣምላኽ ዝበለኩም ሓቂ እዩ Det Gud har sagt till er är sant. ብልክዕ ከዓ ንሱ ክኸውን እዩ Och på riktigt så kommer det också ske. ሕጂ ብዝተፈላለየ መንገዲ ተሓልፉ ትኽእሉ Ni kanske går igenom olika omständigheter nu. ግዲ ይብልኩምን እንተ ደኣ ትርኢ ኣለኹም ኮንኩም ንቕድሚት ክትወፅዎ ኢኹም እዚ ጉዳይ Var inte oroliga. Om ni har blicken fäst där framåt så kommer ni lyckas komma ut. ህይወት ካብያ ትፍልፍል እሞ ልዕሊ ኩሉ ልብኻ ሓለዎ ኢሉ መፅሓፍ ቅዱስ Det så från hjärtat utgår allt i livet, så bevara ditt hjärta. እዚ ልዕሊ ኩሉ ንውሽጥኹም ሓልዎ Så bevara er inre framför allt. ኣረኣእያኹም ሓልዎ Bevara er hur ni ser på saker och ting. ናበይ ከም ትርእዩ ፍለጡ Ni måste vara medvetna om vart ni blickar åt. ስሚዒትኩም ንዝብለኩም ኣይትረኣዩ Kolla inte åt det era känslor säger till er. ኣብ ደገ ንትርእይዎ ኩነታት ኣይትረኣዩ Ha inte fokus på det som sker runt omkring er. ነቲ ዝመጽእ ዝሰማዕኩሞ ትንቢት ንዕኡ ግን ረኣይዎ Men ha fokus på det profetiska ord ni har fått höra. እንተ ደኣ ንቕድሚት ርኢኹም Om ni kollar framåt, ንቕድሚት ክትከዱ ኢኹም ni kommer gå framåt. እንተ ደኣ ንድሕሪት ርኢኹም Men om ni kollar bakåt, ኣብ ማእሰርቲ ክትኣትዉ ኢኹም ni kommer leva i fångenskap. እንተ ደኣ ንሎም ትርኢ ኣለኹም Men om ni kollar idag, ተስፋ ክትቆርፁ ኢኹም ni kommer tappa hoppet. ቹዝ ደ ቤስት Så välj det bästa. ንቕድሚት ረኣዩ Kolla framåt. we love you so much Jag älskar er. shalom